Följdfråga såklart, hur kommer vi påverkas, hur kan vi producera mat till en växande befolkning till exempel när klimatförändringarna faktiskt gör att skördarna blir sämre i större delen av världen. Hur kan vi anpassa oss och hur ska vi minska, och här blir ju då en koppling. Ju mer vi minskar desto lättare blir det att anpassa sig, och vi måste verkligen undvika all klimatförändring som vi inte kan anpassa oss till. Och i ett rikt land som Sverige så kan man ju trots allt anpassa sig till vissa förändringar, medan i fattiga länder blir det väldigt svårt att göra det. Och så hade vi det här med Sverige då. Hur duktiga är vi eller hur duktiga är vi inte? Det som svenska politiker väldigt länge har pratat och skrytit om, det är den här nedre delen av kurvan. Där man då har hävdat att utsläppen i Sverige har minskat under de senaste årtiondena, samtidigt som vi har haft en ekonomisk tillväxt. Och det här har man ju då fått att låta som att Sverige skulle vara en förebild för resten av världens länder. Så det man tycker är alltså att inga länder ska producera mat, utan man ska producera DJs. När jag växte upp så producerade vi hårdrockare. Europe och EU Malmsten och sådär. Det är ganska schysst också. Det blir också pengar in. Inte så stor klimatpåverkan just när de spelar i sina skidor i alla fall. Men det blir inte så mycket mat producerad. Det blir inte så mycket saker producerade. Så att det funkar helt enkelt. Vi kan inte lägga ner all industri, all jordbruk och sen säga att titta på oss, vad duktiga vi är. För det är nästan det vi har gjort. Här fram till tidigt 90-tal, så länge kalla kriget pågick, så hade vi ungefär 85% självförsörjning när det gäller mat. Här borta någonstans nu så är det ner ungefär hälften. Börjar närma sig 40. Vissa hävdar att det är under 40% idag självförsörjning av mat i Sverige. Så det skruvade med den här statistiken, det är alltså att om ni vill göra något riktigt snällt mot de som sitter med förhandlingarna, så ska ni alltså bojkotta all svensk mat. För då hamnar ju utsläppen i ett annat land. Och då kan vi ju skylla på dem, och det var ju det som var så bra. Sen kan ni gärna köpa en SUV från USA. För då har den tillverkats i USA. Ni ska inte köra den, men ni ska köpa den. För det är bra för ekonomin, då blir det tillväxt. Men köper ni mat som är gjord i Sverige, då hamnar utsläppen i Sverige, och det är väl inte mer än rätt. För det verkar rätt vettigt att man någonstans gör det också. Och att man tar ansvar för den konsumtion och de utsläpp man orsakar. Och det kan man då räkna på, och det är det som den här övre stapeln gör. Att här ser vi då istället ut konsumtionsperspektiv. Vi lägger till allt vi importerar till Sverige, vi tar bort det lilla lilla vi exporterar. Och då ser vi att utsläppen inte alls har minskat. De har väl snarast varit ganska stabila per capita, och de har legat på ungefär 11 ton koldioxidekvivalenter per person och år. Och det är en siffra som enligt Naturvårdsverket måste komma ner till 5 senast 2020. Ungefär en halvering på 5 år framöver. Och absolut max 2 absolut senast 2050, och sen vidare ner mot noll. Om Sverige ska göra ungefär det som FNs klimatpanel visade i det här stabiliseringsscenariot. Storleksordningsmässigt återigen. Men Naturvårdsverket börjar verkligen trycka på de här siffrorna nu. Miljörörelsen har gjort det väldigt länge. Och vår nuvarande miljöminister i alla fall är ju väldigt medveten om det också. Det har ju tidigare miljöminister också varit. Det är bara det att i det här internationella förhandlingsarbetet så är det de här siffrorna man alltid har pratat om. Och därmed har tidigare presidenter, höll jag på att säga, men jag menar statsministrar, väldigt gärna pratat om de här siffrorna. Vad är det vi ska göra, frågade du om. Och ja, ur ett samhällsperspektiv så handlar det om att ställa om till ett fossilfritt samhälle. För att lyckas med det så är det väldigt viktigt att vi energieffektiviserar och utvecklar en massa ny teknik för att klara av det innanför de här ramarna som vi måste hålla oss. Och då kan man tänka sig elbilar, elfordon. Jag har själv kört jättemycket elmoped. Jag har haft elmoped i 6-7 år nu. Jag har kört hur mycket som helst kors och tvärs i Sverige på massa elmopedturnéer. Och jag är förvånad över att inte elmopederna har fått ett större genomslag. Jag är övertygad om att de allra flesta människorna här i Stockholm till exempel skulle klara sig väldigt bra med en elmoped. I alla fall om den hade 4 hjul och ett litet tak. Då har man ett litet fordon som man kan ta till affären när man storhandlar. Och det är väl då ibland i alla fall som man kanske behöver något slags fordon. Däremot, ja, det finns elbilar också, men man kan inte gå omkring och drömma om och tänka att vi ska byta ut dagens 1 miljard brunbrunbilar. Så många bilar finns i världen till 1 miljard elbilar.
För då räcker inte resurserna ändå. Det räcker inte litium, batterier, det räcker inte en massa andra saker. Och det här är någonting som Thomas B. Johansson är väldigt tydlig med i den här rapporten då om fossiloberoende fordonsflotta. Att antalet bilar i Sverige måste minska. Jag kommer inte ihåg vilken siffra han använder. 20-30% kanske. Ganska rejäl minskning. Och det här blir ju rätt skön krock i huvudet då när man fortfarande gör prognoser som pekar på att bilismen i Stockholm ska öka, så därför måste vi bygga ännu fler motorvägar. Var ska de där bilarna komma ifrån när vi inte har någon bensin och diesel kvar i Sverige om 20 år? Det är jättekonstigt. Då är det ändå en utredning som är gjord på uppdrag av den förra regeringen, så de har verkligen, eller hade, de siffrorna framför sig. Antalet bilar måste minska. Och det kan man göra på massa olika sätt. Ja, jag kommer återkomma till det också strax. Solenergi är en annan jättespännande teknikutveckling som verkligen kan hjälpa oss åt rätt håll. Och det som är spännande med solenergin är ju dessutom, för att koppla ihop det med ekonomin, det är ju att här har vi någonting som blir billigare nu. 99% prissänkning i det här exemplet på 35 år. Här borta 1977 i USA. 500 kronor per installerad watt här 2013. 5 kronor. Och det kommer fortsätta bli ytterligare billigare. Kanske inte 99% till, men det kommer bli billigare samtidigt som olja, kol, naturgas på sikt blir dyrare. Och det här är ju sånt som Rockefeller-familjen fattar. Och en massa andra. Och det tror jag faktiskt kommer sätta fart på den här omställningen. Det där kan man göra också, fast jag hoppar över det. Men det kan man göra. Men allting går inte att fixa bara med teknikutveckling. Det kanske går att få bort 2/3 av utsläppen, men den sista tredjedelen kommer man bara åt genom en beteendeförändring. Och det är väl framförallt semestervanor och matvanor då som vi måste ta en rejäl funderare på, vi här i Sverige. Det här ser man väldigt tydligt om man går in på klimatkontot.se. Om man fyller i massa frågor där om matvanor, resvanor, boendevanor, eller vad det kallas för, hur man bor, så får man tillbaka då de här svaren i koldioxidekvivalenter. Och då landar som sagt genomsnittsmänniskan i Sverige på ungefär 11. Anledningen till att det blir så pass hög siffra då, det är att ungefär 2 ton får vi alla som betalar skatt och bor i Sverige från samhället. Stockholms stad orsakar utsläpp. Sverige orsakar utsläpp. Stockholms län orsakar utsläpp. Eftersom vi har sjukvård, infrastruktur, skolor och så vidare. Så att även om man då försöker få ner utsläppen jättelågt per person genom att äta vegetarisk mat och inte ha någon egen bil och så vidare, så blir det ändå ganska stora utsläpp per person eftersom samhället runt omkring oss genererar utsläpp. Så det är en väldigt stor utmaning. Maten skulle jag kunna prata jättelänge om, men den enkla förklaringen är ju att en gång i tiden gjorde man så där eller på lite andra sätt, på det där sättet. Man gav djuren till exempel, som man hade i princip bara mat som inte människor kan äta eller mat som människor inte vill äta. De betande djuren åt sånt som inte kan äta och grisen fick äta upp sånt som inte vi vill äta. Men idag har vi istället en djurproduktion och matproduktion som går ut väldigt mycket på att man ger djuren mat som vi människor kan äta. Då blir det ett väldigt stort resursslöseri. Man brukar landa i att en köttätare tar ungefär 10 gånger så stor plats som en vegetarian. Och anledningen till det är att vi gör sådär istället nu för tiden. Vi nöjer oss inte med en höna och ett ägg i taget, utan vi stoppar gärna in 10 000 höns i en häggfabrik och så sprutar det ut ägg. Och varför då? Jo, det var ju för att pressa priserna på de där äggen och få fart på ekonomin helt enkelt. För då blev det ju pengar över så vi kunde köpa en Thailandsresa också när vi ändå höll på att konsumera. Och det där behöver ju inte bara vara ägg såklart. Det där kan ju vara precis vad som helst. En t-shirt eller en billig mobiltelefon eller vad som helst. Och återigen, efterkrigs Sverige, Europa. Ja, det här systemet funkade ganska bra då. Och planeten orkar med oss också liksom. För vi var inte så många som utnyttjade det här systemet. Vi kanske var 500 miljoner. Närmare sig 1 miljard och planeten orkade med. Men idag är det väl åtminstone 3-4, kanske snart 5 miljarder av dagens 7,2 miljarder människor som vill göra så här. Och då har ni återigen grundproblemet att om vi har skapat ett system som egentligen inte funkar, då kan vi inte säga åt människor i Asien och Latinamerika, ni får inte göra så här. Men vi ska fortsätta göra så här ett tag till. Och ni har de här tydliga exemplen här. Vi måste tömma haven på fisk och vi måste borra massa olja bara för att få det här systemet att fungera.
Och det är lite grann samma sak då med det ekonomiska systemet. Vi måste göra en massa saker som faktiskt inte är bra för att få det ekonomiska systemet att fungera. Samtidigt som den här storskaligheten i vissa sammanhang kan vara jättebra. Fjärrvärmeverk är ett bra exempel på det. Det är trots allt mycket smartare att elda upp saker på ett ställe. Och därmed förhoppningsvis kunna ta hand om miljögifter och avgaser och sånt som vi vill ta hand om på ett bra sätt. Än att alla människor eldar lite grann här och där, lite då och då. Jag kan säga några punkter här bara. Så här med bilpool är ju något som jag tror kommer växa snabbt här i storstäderna. De som pratar mycket om bilpooler, de brukar ju landa i att en bil här i Stockholm och även i Göteborg mycket väl skulle kunna räcka till 10 familjer ungefär. För det mesta står ju bilen still. Och tänker vi efter så säger sig själv att man måste ju inte ha en bil. Men däremot är det väldigt många som behöver tillgång till en bil. Och då kan man dela på bilen. Och det är också jättespännande om man kopplar det till vårt ekonomiska system och de miljöproblem som vi har då av vår konsumtion. Tänk om Volvo inte fick sälja några bilar. Tänk om Volvo aldrig mer fick sälja en bil utan de fick bara sälja tjänsten tillgång till bil så att de alltid skulle äga sina bilar. Om de byggde en bil då, hur länge tror ni den skulle hålla? Väldigt länge. De skulle bygga bilar som höll i 20, 30, 40, 50 år. Kanske skulle kosta ett par miljoner. Men ingen skulle ju köpa dem. Så de skulle ju se till att bilen var bra och höll. Men idag blir ju att man bygger saker, mobiltelefoner och vad det kan handla om. Som blir så billiga som möjligt så att så många som möjligt kan köpa dem. Och de går sönder efter ett tag så man köper en ny pryl. Men om man inte säljer sakerna. Utan man tillverkar dem och så leasar man ut dem eller hyr ut dem. Då kommer tillverkarna, producenterna av de här sakerna kommer börja ta ett mycket, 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 mycket större producentansvar. Så det kan nog vara en viktig del av den här omställningen också. Och det kan man koppla då till just bilpool. Och sen kan man hyra bil då när man ska på fjällsemestern. Här i Sverige har vi fått för oss att man måste köpa den här jättestora bilen eftersom man en gång per år ska upp till fjällen. Men i själva verket klarar man sig ofta i en storstad med en elmoped. Tro mig, jag vet. När det gäller vegetariska, man brukar landa i att vi skulle ungefär behöva halvera köttkonsumtionen i Sverige. Av mängd olika skäl. Men då ska man ha klart för sig att vi har redan halverat köttproduktionen i Sverige. Så här blir det en utmaning nu att vi ska inte producera mindre kött i Sverige. För då får vi sämre biologisk mångfald. Vi får igenväxande hagmarker och så vidare som vi inte vill ha. Så det är jätteenkla där. Bara svenskt kött, aldrig importerat kött. Bostaden, bra miljöval, jätteviktigt. Och i övrigt, prata med energi- och klimatrådgivarna som finns här i Stockholm. Så får ni tips om vad just ni kan göra i ert hus, lägenhet, bostadsrättsförening och så vidare. Finns en massa, alltså såna här listor kan man göra hur långa som helst. Men samtidigt, jag skriver om det i min bok också, att det är egentligen listor med brister det där. För att det blir en slags överförenkling. För det kan ju skicka ut ett budskap. Ja men okej, då käkar jag lite vegetarisk mat och så duschar jag kallvatten. Då blir det bra. Men det räcker ju inte när vi har det här inbyggda systemfelet i hela samhället. Vi måste ställa om hela samhället. Och då är det viktigt återigen att vi knyter ihop ekonomi, energi och ekologi. Och det är många ekonomer som har räknat på det här och tack och lov kommer man ju fram till samma sak då. Att ju snabbare vi gör det här och ju smidigare vi gör det, desto bättre är det för just nationalekonomi, samhällsekonomi. Det leder till nya jobb, det leder till att vi slipper beroendet av all dyrare olja, det leder att vi slipper väldigt dyrbara och svåra naturkatastrofer i framtiden. Det leder också, tror jag, att vi kan dämpa den här förskräckliga växande klimatångesten som finns i det svenska samhället. Och framförallt den yngre generationen, om de drabbas av den här så kan man ju tänka sig smarta, motiverade, välutbildade ungdomar som faktiskt väljer att inte skaffa sig något schysst jobb utan sitter hemma och spelar tv-spel eller något annat och bara deppar ihop för att de har en sån mörk framtidsbild. Så får vi fart på den här omställningen så tror jag att det kommer gå väldigt fort åt rätt håll. På samma sätt som det nu går långsamt tyvärr åt fel håll så tror jag att det finns en tydlig tröskel, en tipping point i hela samhället. Att när det väl börjar gå åt rätt håll så kan det faktiskt gå
snabbt åt rätt håll. Man får ju verkligen hoppas nu i den här extra valrörelsen som vi får att miljöfrågorna och klimatfrågan får en mycket, mycket högre prioritet än vad som hände i sensomras och förra valet. Då jag tyckte att de skövlade bort de här frågorna. De som borde ha pratat mer om det. Helhetsperspektivet, viktigt. Tvärvetenskap, jätteviktigt. Det är fler av oss som är experter i något område som helt enkelt måste titta på andra frågor. Jätteviktigt att naturvetare lär sig mer om ekonomi och det är jätteviktigt att ekonomer lär sig mer om resursbegränsningar och ja, de begränsningar som trots allt det ekonomiska systemet har. Här har ni lite kontaktuppgifter till mig, min hemsida, mitt förlag, min Twitter. Jag twittrar ganska mycket, lägger mycket länkar till olika artiklar som jag hittar som jag tycker är bra och läsvärda. Min mail också. Och sen en del av de böcker jag har skrivit. Jag kan väl säga något ord om de böcker jag tog med mig. Dels är det min senaste bok, då Den minsta vi kan göra är så mycket som möjligt. Som beskriver allt det där som jag pratade om nu och mycket, mycket mer kring det. Och även tar upp det här med varför gör vi inte det där som vi faktiskt borde göra. Fastän vi vet vad vi i princip i alla fall vad vi ska göra. Den här boken var ju anledningen till att jag både engagerade mig i steg 3 och även började sätta mig in i det här med de ekonomiska frågorna lite mer. Den här släppte vi förra året, Att svära i kyrkan, 24 röster om evig tillväxt på en ändlig planet. Den här senaste boken som mitt förlag har gett ut, den heter Bästa boken om Sveriges sämsta idé, och det är också en slags antologi som Greenpeace tog initiativet till och som handlar om Vattenfall och vad vi borde göra med det företaget och vad det företaget borde göra. Den kostar 200 kronor och då går en 100-lapp tillbaks till Greenpeace aktivitet. Jag tog med mig ett ex av en mer vanlig väderbok också, om det är någon som är väderintresserad. Svenska himlar som beskriver vad jag och min kollega Elge Nilsson kan se när vi tittar på himlen. Och sen de tre barnböcker jag har skrivit på senare år, om 7-åriga Torsten och hans farmor som funderar och filosoferar lite kring hur världen hänger ihop. Barnböckerna brukar ta 100 kronor styck för, eller 200 för alla tre. Min nya bok, Bästa boken om Sveriges sämsta idé och Svenska himlar kostar 200, medan den här antologin brukar vi ta 50 kronor för. Nu kommer jag i mål. Nu får du ställa din fråga. Jag tänkte berätta en kommentar. Du kan få en mikrofon så du hörs bakåt. Mm. Jag bestämde mig i början av juli för att jag skulle lägga solceller på taket. Och det blev, den installationen blev klar i förra veckan så jag satte igång det nu. Det har nog inte gett så väldigt mycket hittills. De här solcellerna, de här panelerna, jag tror att jag gissar att de är tillverkade i Kina. Apropå, så att kineserna har fått ta förorening, de har ju använt naturligtvis en del olja för att tillverka de här panelerna. Men om de ger det de ska så kommer jag att ha amorterat av det i alla fall på ett och ett halvt år någonting. Det är ju ett sätt att producera egen el. Jag kommer att kunna sälja ut i överskottet på sommaren också på nätet. Och jag tar hem mindre på nätet och den rena energin som jag tar ner via panelerna är naturligtvis väldigt bra. Jag har lagt 82 kvadratmeter på taket på mitt hus och det kommer kanske att ge, det beror lite på hur det är med skuggning av träd och sånt. Säg 8 till 10 000 kilowattimmar per år. Och det är inte så dumt. Häromdagen kom Naturskyddsföreningens årsbok. Den handlar helt och hållet om solceller. Solrevolution heter den. Och det visar sig då att det här håller man på med över hela världen, fast väldigt lite i Sverige. Och då undrar jag om du har någon kommentar till det. Varför? Det finns en myt vad jag förstår om att det går inte med solceller i Sverige. Ja, det är ju precis en myt. För att om man räknar på soltimmar och energiinnehållet i sig så har ju, det är ingen jättestor skillnad mellan Tyskland och södra Sverige. Det är ju liksom samma storleksordning. Men
som jag upplever, som jag uppfattar att det har gått så trögt i Sverige då, var ju att de stora energijättarna, Vattenfall, Eon och Fortum, som ju äger elnäten, så länge bromsade det här. För att i Tyskland så var man snabbt ute, politikerna styrde upp det hela och sa att det här är viktigt, gör det här, vi betalar bra, ut med det på nätet, vi får hantera det på något sätt. Skillnaden i Sverige då är att vi är en åttondel så många människor ungefär som Tyskland, och vi är ett betydligt större land. Så vi har mycket, mycket större kostnader per person för infrastrukturen. Och då tyckte då de här tre stora energijättarna tidigare att de hade pumpat in så mycket pengar i det, så de ville liksom inte att en massa små uppfinnarjoker som du skulle ut och utnyttja det där systemet som de hade betalt så mycket för. Men det här har ju förändrats nu. Det är väl typ 2-3 år sedan som man faktiskt har sett till att det funkar även i Sverige. Och där tror jag också att det kommer gå jättefort. Ni kan ju tänka, har ni varit utanför Västerås någon gång och sett den stora anläggningen? Och utanför Katrineholm finns också. Ja, utanför Katrineholm, utanför Sala. Man kan tänka sig jordbrukare som har stora tak. Jag vet att Svenska kyrkan har funderingar på att de har tydligen stora tak på kyrkorna som ligger i rätt riktning. Gamla kyrkor tror jag inte man får göra sånt med, men moderna kyrkor kan man säkert slänga upp mycket. Det är stora tak. Och det är jättespännande, och när nu trots allt Fortum, Eon och Vattenfall har backat undan på det här och inser att det är faktiskt bra att det ställs om, så tror jag det kan gå fort. När det gäller solel, så de som jag har hört prata om det från till exempel Vattenfall menar ju på att solelen är fortfarande alldeles för dyr för att göra riktigt, riktigt storskalig. För anledningen till att du tycker att det här är en bra investering, det är ju att du får kvitta då. Så att du får sälja saker på sommaren som du egentligen inte behöver. Och så får du byta det och får i princip gratis el på vintern. Men det kan man inte göra storskaligt. Någon måste ju köpa det där jättestora överskottet man skulle få. Så det bygger ju på att någon annan balanserar upp det hela. Nu har vi ju såklart jättebra förutsättningar i Sverige, eftersom vi redan har byggt ut en massa vattenkraft, som är ett jättebra sätt att magasinera energi på. Och vi har skogen, och liksom, vi har väldigt bra förutsättningar i Sverige. En annan fråga. Jag har en känsla av att det finns många resurser som kommer att ta slut förr eller senare. Jag tänker på litium och metaller av olika slag och en del andra. Och där det, för att det ska bli ett hållbart, uthålligt samhälle, så måste man ha en 100% återvinning så småningom. Och det är väl en väldig utmaning, för att det blir alltid en viss försämring när man återvinner. Visst är det så. Man kan tänka järn. Jag har hört någon siffra på det där, men är det inte typ hälften av allt järn vi har grävt upp som har rostat bort liksom? Det går inte att återvinna då. Litium, tydligt exempel, finns ju stora litiumtäkter, så vitt jag vet, i alla fall finns det bara på några få platser i Latinamerika. Fosfor, jättestor utmaning. Det finns tre stora fosforleverantörer, eller vad vi ska kalla det för, USA, Kina och Marocko, eller möjligen Marocko/Västsahara. Problemet är att USA och Kina använder all fosfor själva, så de säljer det inte på världsmarknaden, utan i princip är det bara Marocko då som förser resten av världen med fosfor, och då gör de det delvis i ett område som kanske egentligen inte är Marocko utan möjligen ett annat land. Och peak, om vi når peak oil just nu, så lär vi nå peak fosfor väldigt snart också, och då får man återigen den där krångliga bilden på den nuvarande moderna storskaliga matproduktionen. Den bygger ju på att vi har en massa sådana här tillgångar. Det bygger på att vi har väldigt god tillgång till fosfor till exempel. Men där kan man då, den bilden jag bläddrade förbi där lite snabbt, man kan tänka sig att vi hittar alternativ då, andra jordförbättrande produkter, och en sån förhoppningsvis väldigt viktig jordförbättrande produkt framöver kommer ju vara biokol eller biochar, alltså att man tar organiskt kol av olika, man kan få fram det på lite olika sätt, få ner det i marken, och då får vi både förhoppningsvis en kolsänka så att vi försvagar växthuseffekten, och så får vi också bättre mull, kan man väl säga, förenklat, i jorden, så vi kan få bättre skördar.
Igen då, som jag ser det så kan vi som konsumenter kanske efterfråga att industriprodukter redovisas hur pass återvinningsbara de är. Jag tror att vissa tillverkare gör det redan i fråga om bilar och sådär. Det tror jag. Och för oss konsumenter så är ju miljömärkningen så otroligt viktig. Det går inte att kräva att alla människor ska vara experter på allting. Men då har vi svanemärkningen, bra miljöval som jag nämnde på elen, kravmärkningen, fairtrade-märkningen är jätteviktig också. Efter att så länge som det finns fattigdom kvar i världen så kommer ju de delarna av världen faktiskt inte ha resurser eller tid eller lust helt enkelt över till att jobba med miljöfrågor. Miljöfrågor är ju på sätt och vis lite lyxfrågor. Säkert många av er som har koll på Maslows behovspyramid. Att så länge man är där nere liksom och kämpar för mat och vatten och ett tryggt ställe att bo på, ja då blir det inte att man tänker på miljöfrågor. Utan det är först när man kommer lite högre upp på den här trappen som man gör det. Och återigen, det är också därför då som det är så viktigt med den sociala hållbarheten. Om vi nu håller på och urgröper själva kärnan i vårt samhälle så att det blir mer och mer instabilt, vi får större och större problem oavsett om det är ekonomiska problem eller miljöproblem, så finns det då en risk att de där sociala kärnvärdena försämras. Och då kan det ju bli även i den politiska debatten då att det blir fokus på, om ni frågar mig, helt fel frågor, men ändå kanske tyvärr frågor som dyker upp på grund av att vi inte har den här hållbara utvecklingen. Ja. Du, det här med tillväxt tog du upp som ett problem i början. Vad har du för lösningen på det om du ska ta bort tillväxt? Ja du, ser jag ut som jag skulle få Nobelpriset? När man börjar ta de här frågorna riktigt seriöst så tycker jag att det är svårt att se någonting annat framför sig än att vi i framtiden tar det lite lugnare. Att vi jobbar lite mindre, att vi strävar mer efter lyckliga, harmoniska, bra liv. Ja, det kommer då leda till att tillväxten minskar. Antagligen i alla fall, inte säkert, men antagligen. Men lite grann tror jag att man får nog rätta munnen efter kappsäcken lite grann, eller vad det heter. Massäcken. För som sagt, efterkrigstiden Sverige, ja, vi fick en gigantiskt stor tillväxt eftersom det var en massa saker vi ville göra. Om vi nu börjar fundera efter vad är det vi egentligen vill göra, då kanske vi kommer fram till sådana här sköna saker som att vi vill stressa lite mindre, vi vill jobba lite mindre, en del av oss i alla fall kanske. Dela på jobben, ja. Umgås med barn och barnbarn och kompisar, göra diverse kul saker. Och återigen så måste vi se den här hållbar utveckling, hållbarheten ur alla tre aspekterna. Att okej, om det då ger helt andra ekonomiska villkor, men om det ger en stor fördel för den sociala hållbarheten och den ekologiska hållbarheten, då kanske det faktiskt är viktigare om vi börjar tänka efter. Men nej, jag har ingen patentlösning. Och framförallt, det finns ju en del, alltså cirkulär ekonomi, det finns en massa olika tankar om hur man skulle kunna ha ett annat ekonomiskt system, men framförallt så är det väl ingen som tydligt, så vitt jag vet i alla fall, har visat hur vi går från dagens system till ett annat system utan att det blir väldigt mycket kaos på vägen. Och framförallt eftersom Sverige, vi lever i en globaliserad värld, så vi sitter ju fast i ett globalt ekonomiskt system. Jag märker en enorm skillnad, alltså när jag började vara ute och föreläsa om klimatet på 90-talet, då fick man ju för det första lägga väldigt mycket fokus på skillnad väder och klimat. Man fick lägga väldigt mycket fokus på klimatfrågan i sig, att det ens fanns en klimatförändring. Man fick förklara växthusgaser, man fick verkligen vara naturvetare ute i fingerspetsarna. Liksom. Idag handlar det ju någonstans för 7-8 år sedan, då när det blev det stora genomslaget, så blev det ju en förflyttning av fokus då från hur funkar det till vad ska vi göra. Och då blev det ju då mat och energi och sådär. Men det som har hänt nu, vilket jag själv tycker är väldigt roligt, är att det är fler och fler som efterfrågar snarare ett systemperspektiv på det. Och då kommer ju det här med det ekonomiska systemet in och omställningsrörelsen som jag tycker gör väldigt mycket bra, transitionrörelsen. De pekar ju verkligen på allt det här, liksom ekonomi, energi och ekologi.
Så man blir förhoppningsvis lite allmänbildad av bara farten. Annars får jag tacka så jättemycket för er uppmärksamhet. Tack.